Vi ses nästa brofist. Tack. Hallå hörni och välkomna till en ny video. Jag tänkte jag skulle säga vad det är för video, men det är att vi ska gå igenom reklambladen igen. Så det första jag ska göra är ju såklart att spela in min skärm så att vi inte glömmer det. Jag hoppas att ni mår toppen bra. Välkomna hit till alla som är nya på min kanal. Vi hoppar in direkt för att den här, det är veckohandling. Varje måndag går jag igenom reklambladen med er och sen så drar vi iväg och handlar. Enda skillnaden är att idag blir att handla på eftermiddagen för att Mellon är hemma och förkyld. Så att killarna kan passa honom. Vi kan gå in i turordning. Nej, vänta, jag ska inte in på City Gross. Hej gumman. Jag ska inte in på. Jag tänkte handla här i Vallentuna bara eftersom att Melly är sjuk. Så vi kan gå in på ICA Kvantum och kolla vad de har. Gud, jag är typ inte van att köpa keso längre. 25 spänn känns ju som ett bra pris. Jag ska skriva upp det. Bra som mellanmål. Hallå, mamma ska skriva där. Hallå. Tack. Jag skriver här ICA. Och jag skriver ju på papper eftersom att jag oftast filmar med telefonen. Så om ni undrar varför jag gör så här så är det för att det blir enklast för mig. Annars kan man trycka på, så här, om jag trycker på keso så kan man trycka på lägg till inköpslistan. Och så sparar man inköpslistan och man kan dessutom dela den. Men jag gör inte det för att det blir enklare för mig att göra så här. 49,90 för smör. Behöver jag göra? Eller handla? Havredryck 2 för 30 eller 5 för 65. Det blir det här. Ugly good. 5 stycken. Tar jag för det blir bäst pris såklart. Mycket i matväg behöver jag typ inte. Här har ni ju ost för 85 kronor kilot. Det är det billigaste jag har sett på ganska länge. Jag ska inte handla det dock, men till er som behöver ost. Nötfärs, 89,90 kilot från Sverige. Ska vi köpa. Just nu matväg vet jag inte om jag behöver köpa så mycket, för jag har hela frysen full och det är det vi försöker typ äta upp just nu. Och mozzarella. Det är gott. Färdiga rester, potatisklyftor, blomkålsris, 30 kronor kilot, det är ett bra pris. Nu, oj. Jag skriver upp det ifall, oj, är du tokig? Söt potatis, 25 kronor kilot, det är gott. Avokado trepack. Det blir alltså 10 kronor per avokado. Det är ganska gott alltså. Om man vill nu lyxa till det. 1 kilo äpplen från Polen för 12 kronor. Skafferiet. Ta 3, betala för 2. Såna här typ äggnudlar och sånt är inte jag så duktig på. Alltså här står det jämförelsepris 13,95. Så man sparar 3,95 per förpackning om man köper sådana 2. Men ja. Sen är det ju tacovåfflor. Soega kaffe 2,99. Eventuellt. Handtvål. Oj. Motsats 10 kronor. Jag vet att Borka behöver en sån, så till honom skulle jag kunna köpa en sån.
Ja, då så. Då är jag klar på ICA. Vi kan gå till Lidl. Kolla. Kan jag skriva Lidl här på baksidan då? Lidl. Kolla här. Här står det måndag till onsdag. Jag vet att vi fick en kommentar i en video för någon annan dag som sa att nej, det är inte måndag till onsdag och sen torsdag till söndag. Jo, det är precis det där. Om jag tänker på paprikan här till exempel. Här står det ju att det är fram till onsdag som du får 29,90. Alltså det är 59,80 kronor kilo. Och jag ska definitivt köpa paprika. Aldrig sett det så nedsatt på, eller jo, förr, men jag skriver även upp broccoli här. Men det är det här som jag tycker är dåligt med Lidl. Jag vet att jag sa det i den videon och sen fick jag lite banner att nej, de har inte måndag till onsdag och sen torsdag till söndag. Det är precis det de har. Nu har jag precis bevisat det också. Så om jag hittar någonting här måndag till onsdag kampanj, då måste jag gå dit nu måndag till onsdag. Och hittar jag sen någonting som är från torsdag till söndag, då måste jag dit återigen någon gång under den tiden. Och det är det här jag ogillar starkt med Lidl. Vi ska se, här står det återigen måndag till onsdag. Och i köttväg behöver jag ju egentligen inte köpa någonting, för att vi har ju hemma smörraps 44,90. Där, shots. Pitabröd, här har de crème fraîche. Den här pågår hela vägen till söndag, 7,90. Om man klickar in här så ser ni att den är till den 26 mars. Och det är ett bra pris för crème fraîche faktiskt. Pop chili. Och sen de här olika kampanjgrejerna brukar jag aldrig gå in och kolla speciellt på. För det brukar inte vara speciella bra priser i alla fall. Här har vi saker till bilen. Ja, för det börjar bli vår. Man ska byta däck och sånt där kanske. Lite kläder som vanligt. Roligt med strumpor dock. Blöjor, 209 kronor. På ICA Maxi har de 199 kronor nu. Vad har jag redan sett sen innan. Blommor. Barnkläder. Utomhusaktivitet. Och vad kul med så här pop-up tunnel. Kolla här, om jag trycker på den pop-up tunneln till exempel. Här. Den gäller alltså från torsdag. Då måste jag dit. Den gäller inte innan, utan jag måste dit efter torsdag. Vilket betyder att om jag ska ha paprikan, då måste jag dit måndag, tisdag, onsdag. Vill jag tunneln, då måste jag dit torsdag, fredag, lördag, söndag. Dåligt Lidl. Jag tycker sånt där. Jag gillar inte sånt. Ska vi se. Tomaterna gäller från torsdag också. Så det är. Och då blir jag ju så här att då hoppar jag tomaterna, för att det blir alltid någon form av mer försäljning. De får ju alltid mer försäljning för att man går in och köper någonting mer. Den här energidrycken är ju Viktors favorit, det är också från torsdag. Får säga det till honom då. Minibulle gillar, inte gifflar. De har verkligen gjort en grej där. Torsdag till söndag här också. Våfflor, fira våffeldagen 25/3. Jaha, ja. Nej. Se, avokado i nät. Lördag. Det är alltså bara lördag och söndag då istället. Men alltså, ni ser ju. Jag orkar inte. Okej, Lidl, vi klarar mer just nu. Det här var det. Frågan är om jag ska gå in på Willys. Om det är värt att åka iväg. 84,90 hushållsost. Det är ju till och med billigare än ICA. Och det där är en ost som jag tycker är godare dessutom. Än Grevé och de här Herrgård. Har jag redan varit inne på den och kollat? Vi går tillbaka från början. 79,90 för Prästgård. Det är så fruktansvärt mycket fika hela tiden som är med. Och nu är det våfflor, om det förstår jag. Det är våffeldagen och sånt där. 2 för 30 för kycklingkorv. Det är bra pris. 15 spänn styck liksom. Ekologiskt krossade tomater, 3 för 30. Och jag köpte 3 för 20 förra veckan. Fan, 10 spänn dyrare för varje paket. Jag köpte 15 paket, vilket jag... Ja, ni hör ju. Sparade en hel del pengar på.
Falukorv för 9,90. Ingenting är det här. 50 kronor rabatt på Willys på blöjor. Med kupongen då. ICA Maxi. Häggvik. $85 kilot för ost. Hamburgare. Arla laktosfri 2,90. Det är bra pris. Smör, Bregott 50 spänn. Ja, här ser ni ju. 199 kronor för två. Nutella. Det gillar mina barn. Smink. Det är man ju inte van att se. Okej. Alltså, ja. Okej, vad säger man om det där kampanjbladet? Jag kan inte riktigt. Coop. Här. Littell 29,90. 2 för 10 på citroner. 400 gram paprika mix 24,90. Billigare på Lidl då. Ja, det var väl typ det. Se här. Citygross. Jag ska ju inte åka dit. Men jag kan kolla det igen här. För er skull, om ni har Citygross nära er. Eller om det blir typ värt. För grejen är att jag har inte plats i frysen i alla fall. För att jag är matsvinn. Det är därför jag vill äta upp det jag har i frysen. Och inte heller kommer köpa så här kött och sånt. Utan mer det här andra. Ja, nej. Ingenting direkt utav värde, okej. Stoppa inspelningen. Då har vi från Lidl paprika, broccoli och crème fraîche. Den här paprika chili, jag skriver den inom parentes. För det beror helt på vad vi behöver äta. ICA, keso, smör, Oddly Good, nötfärs, zeta mozzarella, blomkålsris, kaffe och måttsats. Det var inte mycket att hänga upp julgranen för kampanjbladerna på så vis. Jag är jätteglad att de har svensk nötfärs så pass nedsatt. Men då blir det alltså att gå till köket och kolla vad du kan knoppa ihop för middagar på det här. Oj! Idag gör vi hel kyckling i krockpotten tillsammans med ris och någon sås. Så vi gör så här bara lite snabbt. Måndag, kyckling. Tisdag kan vi skriva blodpudding, för det har jag kvar från sist, så behöver vi inte ens kolla i kylen för. Ons, tors, fredag, lör, sönd. Jag behöver verkligen äta upp frysen just. Här är ekadruva. Nej, kassler har vi här inne. Alltså det är väldigt tomt här. Men ja. Det är inte alltid det som räknas man har i kyl heller. Åh, en till sak jag måste skriva upp som aldrig är på kampanj. Det är mjölkpulver. B12.
vetemjöl har jag, det behöver jag inte köpa. Vad sa vi nu här? Onsdag kör vi kassler. Fredag blir tacos. För det har jag. Jag har allting hemma till tacos. Och jag vet inte heller om vi ska till Borka. Så det kanske blir jättetomt med det dit. Och jag köper igen då köttfärsen nu. Nedsatt. Då skulle vi kunna göra på torsdag. Skulle vi kunna göra någonting med köttfärs. Antingen kanske biffar. Eller ja, på lördag. Jag vet att vi har kycklingfärs i frysen. Då kan vi göra kycklingbiffar. Med kikärtor. Ja, jag kombinerar kycklingbiffar. Alltså kycklingfärs med kikärtor. Och då kan jag göra maränger på kikärtsspadet också. Mina barn älskar det. Och på söndag skulle vi kunna göra grytbitar. Slow cook. Alternativt så gör vi skinkstek. I slow cooken. Så det blir väl jättebra planering. Idag hel kyckling. Imorgon blodpudding. Onsdag kassler. Torsdag köttfärs. Fredag, eller vi byter blodpudding och kassler. Dagarna bara där. Köttfärs med någonting, jag vet inte. Kanske paj, köttfärssås, whatever. Det som blir. Fredag tacos, lördag kycklingbiffar, söndag grytbitar eller skinkstek till middag. Hej, du blir så kelig. Ska du kastreras imorgon? Ska du kastreras imorgon? Okej, vi har middagarna planerade. Vi ses när jag drar iväg och shoppar det här. Vilket blir lite senare när någon av killarna har kommit hem så de kan passa Melli. För jag vill inte ta med Melli till butiken. Skvatt omöjligt att ha med er i butiken den här tiden. Klockan är precis 4 och det var fullt. Jag hade inte kunnat blurra alla människor. Så vi kör en hål nu. När vi har kommit hem istället. Eller det Vicko passade Melli. Så jag åkte iväg själv. Skulle hjälpa mamma visa. Först köpte vi 2 paket med blöjor. Så det är 4 paket blöjor. Och från Lidl 200. Mamma. Mamma är där ja. 209 kronor per paket då. Nej, Kiki inte här. Mamma. Vem är det då? Dio. Mellon. Mamma. Mamma. Och på ICA Maxi mammas hår. På ICA Maxi kostar de 199, vilket är 10 kronor billigare för 2 pack. Men det blir dyrare för mig med bensin om jag såg fram och tillbaka bara för att ha blöjor. Jag hade ingenting annat där att handla. Så därför tog jag från Lidl. Och resten då. Den här var från Lidl också. Jag ska visa er från rätt butik bara. Det har varit ganska mycket handling. Jag har ju som sagt, ska du rita? Vänta lite. Titt på rumpan. Jag har som sagt en budget på 1500 per vecka. Och ni kommer ju förstå att det här inte är bara för den här veckan, men i alla fall. Lidl. 1 kilo färsk broccoli, 18,90 styck. 2 stycken crème fraîche med utgångsdatum. 8 april, 7,90 styck, 2 sådana. Sen köpte jag 2 gurkor, för det var 2 för 30. Syntes inte i kampanjbladerna, men gurka ja. Sen köpte jag farlig rågrut, 22,90 tror jag kostar. För att vi har inte det hemma. Sen köpte jag, alltså, 2 kilo paprika från 58,90. Kilot. Bra pris med andra ord, tycker jag. Och vi har pasta hemma, men de hade de här 2 för 18, vilket blir 9 kronor styck, och det var max 1 broccoli. Mamma.
nam. Nam, nam. Och så köpte jag även 250 gram champinjoner från Lidl. De var rödmärkta. Och det känns så skönt. Det är svamp. Ska du visa den? Det är gott. Är det gott? Det är 681 kronor gick det på Lidl. Så, då går vi över till... Och då inkluderat med blöjorna. Så 681 där. Vänta. Kan du komma här? Kom här, så kan du få visa. Så. Ska du plocka fram här? Ska du visa? Mamma. Där ja, vi köpte 2 stycken mozzarella. 12 kronor styck. Mozzarellaost. Och så köpte jag de här för 10 kronor. Det ska hem till Borka. Kan lägga upp på en gång. Korv, ja. Jag köpte kycklingkorv till Melly för att nu när han hemma hade så perfekt som lunchalternativ. Majs köpte jag också till honom, fryst. Och där, ja. Tack, Melly. Det här är blomkålsris. Är du duktig som visar? Och det här är en quinoa grönsaksmix. Jag ska testa och se hur det är. Här, ja. Äpple, bra. 12 kronor för 1 kilo. Mamma. Och sen så köpte jag Ador. Vad är det? Ador. Färdiga pannkakor. Halshugg mig inte. De kostade 15 spänn, de var nedsatta. Och jag känner bara jag kan vara lat ibland. Speciellt nu när han är hemma och bara bär man pannkaka till honom till lunch. Vänta. Jag tar fram och hämtar den här påsen. Här, nu kan du läsa. Wow! Och det här är sempermjölk. Det är torkad skummjölk som jag använder när jag bakar och sådär. Flaska! Ja, det är till din flaska, ja. Mjölk till honom. Jag köpte ett paket färdigt rågbröd. Och det är för att jag kollade med killarna och de vill inte ha... Mina stora killar vill inte ha bröd den här veckan. Ingen vet mig baka. Det här kan jag frysa in och jag äter så pass lite och den här håller så länge. Så jag har mina ursäkter bara. Men jag köpte i alla fall Itias egna rågbröd. Ja, vänta. Vi köpte... Det kan du visa. Keso köpte vi. Mamma. Nam, nam, nam. Ska du visa den här? Våfflor för 12 kronor. Ska du visa den? Ja, vi köpte mjölk också. Det är gott. Och sen köpte vi... Ska du visa? Ska du visa den? Mm. 2 paket nötfärs. Svensk nötfärs, 89,90 kilo. Ja, precis. Och sen köpte jag 2 paket kaffe. Jag ska testa. Det här är den som jag brukar köpa. Men jag ska testa att pröva den här som heter Kahava. Spännande. Och sen så köpte jag 5 stycken Oddly Good. För att det var 5 för 65. Men jag köpte 4 stycken utan den vanliga. Och så tänkte jag ska testa den här för mig. Så det här var det vi handlade från Ica. Och det gick på 713 kronor. Totales. Vilket känns otroligt bra. 713 plus 681, 700, det är 1300, 1 och 4 ungefär. Och min vecko... Färdig! Slut, ja. Och veckobudgeten är 1500 och det här är som sagt mer än en vecka. Alltså, om man tänker på blöjor, Oddly Good, kaffe, ersättning och sånt här så är det ju mer än en vecka. Sen har jag saker, alltså köttväg och nu är det fast här, men jag har ris sånt där som jag handlar när jag ändå svinnhandlar. Och det här som jag tycker är ett bra tips, det är att leta matsvinn och komplettera med kampanjbladerna för att man kan komma undan så mycket varje vecka genom att få, alltså som nu till exempel, det enda jag köpte i köttväg egentligen, det är ju nötfärsen. Tack, älskling. Och i annat fall så... Eller ja, hans korv också då. Men sen till exempel paprikan som jag köpte. 2 kilo paprika. Paprika. Där kommer jag hacka ner och lägga in i en påse och frysa in. Så använder jag i matlagningen. Det är sjukt smidigt att göra på det viset. Jag vill verkligen tipsa er att göra det. Ska vi packa in? Mm. Hörrni, ska du säga hej då till kompisarna först?
Hej då kompisar, vad du duktig älskling. Vi ska packa in grejerna. Vänta. Mamma måste stänga av först. Man ska dra ner locket, man kan inte dra ner det så. Hörrni, tack för att ni kollat på den här videon. Vi ska packa in här. Så ses vi i nästa videovlogg. Imorgon ska vi vlogga, så det blir en vlogg i näst kommande. Vad duktig du var som hjälpte mamma. Tack älskling, high five. Tack. Vi ses nästa brofist. Puss och kram hörni. Hejdå.